allt. Men helvete. Banan kommer att få stor betydelse för infrastrukturen och den nya planförbindelsen. Det är en fräsch maskin det här. Det är bytt motor för inte så länge sedan. Så skickar du till mig och gör det idag, så då är den igång imorgon också. Ja. Fan, den startar jättebra. Det var ju en jättefin maskin. Ja.